Hej vänner! Välkommen till ett nytt avsnitt på Gyurfi Fototips. I det här avsnittet tänkte jag prata om den här lilla rackaren. Mitt senaste förvärv i utrustningslådan. Faktiskt mitt näst senaste förvärv utrustningsmässigt. Ett 60mm Nikon Makro. Den exakta beskrivningen hittar ni här uppe. Ett makroobjektiv alltså. Vad är då ett makroobjektiv? Vi behöver prata lite verkligen grunderna här. Ett makroobjektiv är ju ett objektiv som tillåter dig att fokusera väldigt, väldigt nära. Till exempel en blomma eller en insekt av något slag. Och i det här fallet så kan du få gå ända ner till skala 1:1. Det innebär att insekten eller blomman som du fotograferar blir precis lika stor på sensorn som den är i verkligheten. Så pass nära kan du gå. Och det är går självklart att använda precis lika bra som ett vanligt objektiv, det vill säga ett vanligt 50mm objektiv. Det här kan ju fokusera ända bort till oändligheten, precis som alla vanliga objektiv så att säga. 60mm är en bra brännvidd skulle jag säga. Det finns risk att du skuggar motivet när du fotograferar. Motivet kommer någonstans här. Det är så väldigt, väldigt nära. Och då finns det risk att motivet i sig skuggar den här flugan eller blomman eller vad du nu är du fotograferar. Det finns ju objektiv som är 90 eller 100 mm också. Makroobjektiv då. Och där kommer du lite längre bort. Lite längre ifrån. Vilket kan vara en fördel. Kvalitetsmässigt så är det här ett fantastiskt objektiv kan jag säga. Den väger bra. Stabil. Liksom gedigen, tung, så här. Känns liksom, den kommer inte gå sönder i första taget. Det finns testbilder på gyurfifototips.se. Fullt upplösta bilder, tagna i mitt uterum. För er som är intresserade, de bilderna är tagna med en D7000. Så kvalitetskänslan, det här är väldigt, väldigt bra objektiv kvalitetsmässigt. Fokuseringen. Ja, makrofotografering handlar mycket om manuellt. Alltså det, i alla fall när jag fotograferar så är det stativ, det är manuell fokusering och det är manuell exponering. Och manuell fokusering är ju ingenting jag gör på ett vanligt objektiv. Anledningen är, här är mitt vanliga 50mm objektiv. Om jag skulle fokusera manuellt med den här, vilket jag kan göra såklart, så är utslaget på själva fokusringen bara precis ett kvarts varv. Vilket gör att minsta lilla rörelse på fokusringen justerar fokus ganska kraftigt. I förhållande till den här då. Där du har, för det första har du en väldigt bred fokusring. Väldigt lätt att hitta. Självklart är det ingen zoomring på ett fast objektiv. Vilket gör att det finns gott om plats för fokusringen. Men här är ett väldigt stort utslag. Det är ett halvt varv ungefär. Vilket gör en väldigt skön känsla när du kommer ner och ska eller fokusera på en liten del av en insekt eller en blomma eller en tumnagel. Så är det väldigt viktigt att kunna fokusera väldigt precis. Och det tillåter dig det här objektivet att göra. Så det är mycket, mycket skönt. På de flesta makroobjektiv så finns det även en liten switch här. Så du kan ställa vilket område du vill att objektivet ska fokusera inom. Det kan vara att den ska fokusera någonstans mellan närgräns och 40 cm eller liknande då. Och sen finns det en switch till som säger från 40 cm till oändligheten. Den här har inget sånt litet reglage här på sidan. Den har bara en vanlig manuell och autofokus switch. Precis som alla objektiv. Något mer att nämna om fokuseringen. Det tror jag inte. I övrigt, ett väldigt bra motljusskydd. Stabilt, kraftigt, kommer inte gå sönder. Använd dock inte detta vid makrofotografering eftersom det då är ännu större risk att du skuggar ditt motiv. Och det är en 62mm gänga. För
för de som använder filter. Enligt specifikationen här så är det ett 60 mm 2,8. Men en inte helt ovanlig feature eller egenskap hos ett makroobjektiv är att bländaren faktiskt minskar lite storlek när du fokuserar. Med ett zoomobjektiv så är det ganska vanligt på de lite enklare objektiven att maximal bländaröppning blir mindre när du zoomar ut, säg att när du zoomar in till 105 mm så blir bländaren lite mindre. Den maximala bländaröppningen. Här är det så att maximal bländare blir lite mindre när jag fokuserar nära. Så när jag fokuserar nära mitt motiv så här så är maximala bländare 4,8 istället för 2,8. Till en början så känns ju det kanske lite som att man är lurad. Det står ju 2,8 här. Kom igen, vad händer? Men faktum är att även vid 4,8 och du ligger väldigt nära ditt motiv så får du ett skärpedjup som är i princip obefintligt. Det är så pass kort vid de avstånden så att det är ofta jag får blända ner för att få tillräckligt med skärpedjup i bilden. Även om du kör ett makro, en fotografer makro på bländare 22 eller 32 eller liknande så får du ett väldigt kort skärpedjup. Du får ju självklart längre slutartid vilket kan vara en nackdel. Men skärpedjupet är fortfarande väldigt kort. Ja, vad finns det mer att säga? Ska bara ha en liten fusklapp här. Tror jag har gått igenom det mesta. Som sagt, testbilder finns att ladda ner på gofifototips.se. Testbilder tagna med min D7000. Och vill ni ha fler utrustningstips och lite små tester så här så ge filmen en tumme upp. Så ska jag se till att återkomma med det. Och har ni något specifikt som ni gärna vill ha testat så säg till. Och kommentera gärna. Kommentera gärna vad ni tycker om objektivet och så vidare. Nej, det var väl allt. Så jag kommer återkomma med en film om makrofotografering. Där jag visar hur jag går tillväga och hur jag sätter upp hela fotografering kanske man kan säga. På återseende. Ha det bra. Tack.